Välkomna allihopa till episod 7 i den här MyPlayer-serien. Om ni tycker om den här serien, ni får jättegärna lämna en like på den här videon innan vi börjar. Det uppskattar jag jättemycket och det är det minsta ni kan göra när jag ändå lägger så mycket tid. Jag försöker i alla fall lägga ut den här serien varje vecka och det har jag lyckats med nu hittills. Och vi ska försöka pumpa på med massa videos. Vi ska göra detta i alla fall så gott jag kan det här året, så får vi se därefter vad som händer. Så lämna gärna en tumme upp om ni tycker om den här serien och så skriv gärna någon kommentar, för jag kommer ju svara på precis allt möjligt. I dagens episod, innan vi börjar, så ska vi kanske ta och titta på ställningen. Vi kan se i Allsvenskan så ligger IFK Göteborg bara på femte plats, tyvärr. 27 poäng där, och så är det väldigt jämnt där, och Malmö där på 32 poäng på toppen. Och som ni ser där, vi kommer ju spela mot just Malmö, så det här är en oerhört viktig match om vi ska ens ha en chans att försöka fånga Malmö där, som är på toppen utav Allsvenskan. Sen har vi även Örebro och BK Häcken och även vad är det här? Sundsvall. Och där kan ni se i den här matchen så spelar vi med den uppställningen, och Christian Eid har nu officiellt blivit den högst ratade spelaren i IFK Göteborg. 74 rated där som, vad är det, 16 eller 17 år? Jag har ingen aning. Hur som helst, Christian mot Malmö FF. Nu kör vi! Tror du vi vinner? Tror du vi gör kanske mål? Om det är någon match som Christian måste step up his game, så är det just den här. IFK Göteborg mot Malmö FF, och de är serieledarna. Nu eller aldrig. Kom igen Christian. Lägga den där. Tillbaka till mig. Ja, jag finns i box. Bort, närmare. Lägg den då. Jag gick på skott. Yes, come on. Jag gjorde ingenting. Jag var inte inblandad i det. Vad är det, offside? Nej. Du skojar. Vad gör han där? Kolla Christian där. Ser ni Christian? Om han hade lagt den till mig, jag hade bombat in den. Ska jag gå själv då? Jag lägger den till min spelare. Han går på skott! Jag kanske borde gått själv. Jag var inte självisk, ja, men vi har hög press nu. Är han onside? Han är onside. Tog jag inte den med hand? Åh, skjut då! Vad gör du? Varför tar han så lång tid på sig? Kom on! Jag går på skott! Vänster fot! Jag har aldrig gjort mål med vänster, tror jag. Men när det väl gällde så gjorde jag mål med vänstern mot Malmö FF. Kolla in det här, vilken fullträff alltså. Upp i krysset. Hur ska jag ens ta den? Här har vi en bra vinkel. Ah, den träffade någon. Ah, den devierade på grund av det. Det spelar ingen roll, det är 1-0. Och det är Christian som är på målprotokollet. Ah. Bra, jag fick fram den till honom. Lägg den till mig! Varför lägger han inte? Jag vill inte be om passen. Ni vet att jag hatar det där. Åh, come on! Yes! Come on! Och så lägger vi in den kort. Come on! Yes! Det går ju hur bra som helst. Är det för det hemmaplan? Jag vet inte. Men det spelar ingen roll. Kolla den där pacen från Christian. Och så en kort boll in. Direkt skott. Inga problem där. 2-0 IFK Göteborg. Så ska det se ut. Vad är det för fattig boll? Skottfintar. Jag ska göra det själv. Nej, vilken räddning. Vad var det för räddning? Helt otroligt. Jag tror det är för det hemmaplan. De klarat av den göteborgska hemmafansen. Var kommer ni ifrån förresten? Nu när vi ändå talar om det. Skriv gärna vilken stad. Är det många från Göteborg eller är det från andra städer? Det hade varit kul att veta. Bra spelat till mig. Kom igen. Vi lägger in det till honom. Det var så dåligt. Det var vänster fot. Det är svårt att göra pass där. Jag vill göra en sån hård rullande passinlägg. Ajajaj, Malmö nu med sin tiki-taka-spel. Han har skottläge. Kanske de kommer med något farligt. De är i straffområdet i alla fall. Och han bryter in fint. Försvararen hänger ute med. Men vad är det för försvar? Det där ska aldrig gå in. Värdelöst försvarat från vår sida. Kolla in det här. Här kommer den. Här kommer två. Alltså EA gör mål när de vill. Och det verkar som om vi lyckades stå emot det där. Jag ska gå tillbaka till försvaret. Jag bryr mig inte om att förlora min rating.
Men jag tror det blir bättre med en gubbe mer. Yes, yes. Det funkar. Och där blåser domaren av. Fy vad gött att Göteborg vinner den här matchen. Så viktig. Så viktigt. Kom igen nu. Och här har vi mannen himself som gjorde det. Ett mål, en assist, key passes, 9,3 match rating. Kolla, det är nu. Det är precis det här vi ville. Riktigt, riktigt. En riktigt viktig match. Och Christian, step up. Det är så det ska vara. Och då, mina damer och herrar, går vi in i matchens andra match mot Örebro. Detta är uppställningen inför den matchen. Det snör i den här matchen mot Örebro. Det är trots allt i december månad, eller kanske november. Så det är inte så konstigt, men nu kör vi. Snöiga Sverige. Örebro är redan här och skapar kaos. I vårt straffområde. Inga problem där. Här. Nej. Ah, skjut då! Skjut då! Ah, vilket turmål! Den bara går igenom allihopa där. Ja, jag kan inte ens vara nästan glad för det, men det spelar ingen roll. För vi tar varenda mål, allt räknas. Åh, kolla, publiken har till och med mössor och sånt. Det är intressant att se. Ja, nu måste vi försvara här, va? Åh, vilket skott han går på! Det var inte riktigt bra läge där. Bra räddning utav vår målvakt. Åh, det är fint där. Ska jag lägga in den då? Ja, jag finns i box. Aj, det händer inte så mycket där. Bra, jag finns i box. Jag finns! Come on! Skjut! Yes! Jag vet inte varför min gubbe inte sköt. Jag ville egentligen inte passa, men alltså min gubbe tog emot den. Jag tror touchen var lite för tung. Och så hamnade den bara hos min medspelare, så... Min gubbe borde inte en bicyklet eller någonting. Här, vi kollar målet igen. Kolla här. Passen var bra till mig. Jag ville skjuta där, men... Ja, som ni ser, han lämnar ju liksom bollen åt medspelaren. Jag assisterar när jag inte ens vill assistera. Det viktigaste är att vi vinner. Så det är det som räknas. Han skjuter. Åh, det blev en bra räddning där. Jag visste inte vad jag skulle göra. Men han nästan gjorde någon slags chip in i målet. Det var lite svårt för domaren. Förlåt, målvakten. Bra. Kan han gå på skott? Nej, det hände ju ingenting där. Ja, kontringsläge. Kontringsläge, skjut! Oh, det var ett riktigt monsterskott ändå. Han hade problem där, målvakten. Kom igen, vi kan sno den. Ja då. Men nej, jag vill inte gå på så där. Det var alltså, han filmade sönder. Jag var helt fri annars. Åh, dålig försvarat. Asså! Vilket skott han fick till! Först och främst. Det var ett superskott. Tur att det gick ut. Hallå, kom an. Någon måste ju försvara det här, eller? Det finns ju ingen här! Vi har 10 personer utom mig. Som... Jag vet inte var de finns! Kolla! De gör ju ingenting! De bara står! Alltså, det går inte att spela. Jag måste gå och försvara det. Han kan ge mig lägre rating. Det spelar ingen roll. Jag finns. Till min spelare. Åh, det var så bra spel. Det var riktigt bra spel. Men återigen. Dåligt avslut. Spelar ingen roll om de har släppt in ett pissmål. Viktigast är att vi tar 3 poäng. Och det gör vi. Domaren blåser av och 2-1 till Göteborg. Och där kan ni se 7,1 i match rating. Inte jättebra match för Christian, helt ärligt. Men... i alla fall 3 viktiga poäng, och det är det som vi ska ha. Vi har även kvartsfinal här i Sveriges Cup. Vi hade group stage här, vi kom 1 tydligen. Och så har vi kvartsfinal här, vi ska möta BK Häcken. Då har vi 2 Göteborgslag mot varandra. BK Häcken mot IFK Göteborg. Sveriges Cup, det är kvartsfinal. Jag tror att det är utslagstävling. Så jag tror inte det är hemma och bortaplan som man spelar. Utan den som vinner går vidare nu. Det är vad jag tror i alla fall. Så nu kör vi i... matchens, eller förlåt, episodens sista match. Ska vi se om vi kan vinna episodens tredje och sista match mot BK Häcken, Sveriges Cup, kvartsfinal. Kom igen Christian, vi måste försöka ta hem det här. Vi måste ta hem Sveriges Cup så att vi kan ha i alla fall en trofé hemma i kassaskåpet. Eller ja, kassaskåpet, troféskåpet, kalla det vad ni vill. Men i alla fall ingen snö, det är det viktigaste. Där, ut där, tillbaka till mig. Oh my days, jag tror han blockade mig. Jag gick för ett långskott där, farligt.
Lite Zlatan-aktig får man väl vara. Känns som IFK Göteborg är på hugget. Vi får se om det verkligen stämmer. Christian Krigare! Oj, oj, oj! Är han verkligen bara en anfallare? Vad var det för pass? Efter det som jag krigat. Oho. Här då till mig. Och så finess på den! Oh my days! Vilket skott! Bra! Alltså skott! Får vi ingen repris på det där? Det var en fin finess-shot. Från väldigt långt ställe. Och där kommer en frispark. Ingen retur där. Det var stolpe ut på det skottet. Hoho, om den gick in. Snälla, ser du mig? Nej, ingen som ser mig. Ingen har ögon. Jag fattar inte. Men jag passar. Jag passar. Åh, jag kommer fälla någons huvud. Ja, om de gör mål nu. Jag kommer bli fett sur. Bort med bollen. Så ja. Nu får vi väl ändå ta och försvara det här, va? Hallå! Var är försvaret sovande? Känns inte bra. Det känns inte bra. Första halvlek är över. Ah. Vi har fått stolpe, de har fått stolpe. Come on, det kan gå hur som helst i den här kvartsfinalen. Kolla vilken boll. Varför kan inte vi, våra spelare, göra såna? Kolla hur vårt lag spelar. Det är så dumt. Där då! Ja, jag la det till min spelare. Skjut då! Jag la det till min spelare där som sköt, men det blockerades. Hallå, kolla kontringsläget. Vi har alla joggar här. De joggar hem bara så här. Det är kontering, ni ska springa allt vad ni har. Vad ska du göra med det där nu? Han lägger det till min vän. Gör någonting! Han höll på att göra Ronaldinho på honom. Come on försvaret, come on. Det är ju ingen där. Ja, det är mål. Vi kan stänga av. Här kommer det. Här kommer det. Åh, vilken räddning, målvakt! Helt otroligt. Ah, han bytte ut mig. 70:e minuten. Ah. Vi får simulera och se vad som händer. Come on. Please, vad står det? 1-0! HIFK Göteborg slår BK Häcken 1-0. I och med den matchen så har vi lyckats kamma hem... Oj, vilken kylig bild det är på Christian här. I och med den matchen så har vi kammat hem 3 vinster på den här episoden. Det är riktigt nice när vi har haft lite av en dipp de senaste episoderna, men sånt händer. Och vi ska kolla här på ställningen, hur den ser ut. Vi har Göteborg på 4:e plats, en match mindre spelad. Det är i och för sig alla de andra, men vi har 33 poäng. Och så har vi BK Häcken. Oj, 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 Hisingslag som är alltså nummer 1 just nu. Vi ska visa vad vi har att vänta oss nästa episod. Vi har Sundsvall. Och så kommer vi in i februari månad och möter Djurgården och IFK Norrköping. Så missa inte den episoden. Jag hoppas att ni tyckte om den här episoden. Om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like. Skriv gärna någon kommentar så jag läser alla era kommentarer. Jag svarar även på dem. Och är det någonting särskilt ni vill se i den här kanalen, säg till. För jag kommer göra mer än bara FIFA. Och det kommer jag att lägga upp, jag vet inte när, kanske om 1 eller 2 veckor. Så jag hoppas ni ser fram emot det där också. Så ja, hoppas ni får en trevlig dag. Och glöm inte att likea, kommentera. Så syns vi i nästa episod. Ha det gött allihopa.